in i nästa kategori som är på tema slash ämnesbloggar. Vad tycker du om den här delen av tävlingen, Kristina? Ja, alltså bloggar är ju jättevanliga hos oss i Webbstjärnan. Och att man jobbar med tema och ämnesbloggar, det är också någonting som är vår näst största kategori efter klassbloggarna faktiskt. Så här var kampen också hård och det var svårt att särskilja bidragen sinsemellan. De nominerade är följande. The Teen Time. Nu. En avancerad och snygg med sitt brett innehåll möter man en blogg som inte följer fördefinierade regler hur en webbplats ska se ut. Här kan man utan problem tillbringa mycket tid då det är en sajt med mycket innehåll och unga röster. En inspirationskälla för många fler enbart än eleverna på denna skola i tusenårsstaden. Nästa nominerade är barnpratarna.se. En kreativ sydsvensk elevblogg där man gärna utnyttjar olika medieformer. Ett ambitiöst och tydligt tema där berättandet i svenska, engelska och retorik sämsas på ett avvägt sätt. Juryn tyckte att det var häftigt med ett aktivt arbete med sociala medier. Och sist men inte minst så nomineras också Asta Romney, jag kan inte uttala detta. En skönt nördig makerblogg som visar hur man bygger en klurig och teknisk anordning. Från ax till limpa får publiken följa ett spännande projekt där 5 elever från Sundets pärla delar med sig av sina kunskaper och sina lärdomar kring amatörastronomi i allmänhet och teleskop i synnerhet. Även här så har vi då, eftersom det här är en så stor kategori, specialomnämnanden. Och de specialomnämnandena de går till följande webbplatser. Det är Tillsammans över gränserna som är ett omfattande temarbete kring geografiska ytor som visar på sjätteklassarnas inneboende kunskaper både kring olika naturtyper och upphovsrätt. Kompisarna 2016 som får ett specialomnämnande för ett vällovligt syfte som levererar pedagogiska lärdomar om vänskap och värderingar. Och sist men inte minst går ett specialomnämnande till mariasbildtorg.se för en välstrukturerad och tilltalande webbplats som har blivit en viktig resurs för eleverna i det dagliga arbetet. Är vi redo? Jajamän. Då ska vi se här alltså var bronspengen hamnar i denna kategori. Motiveringen den lyder: för en webbplats där de ungas röster är det centrala och där digitala berättandet är den röda tråden. Bronset går till barnpratarna.se! Grattis! Har vi gänget alltså från Höllviken som glider upp på scenen? Höllviken. Här har vi gänget alltså. Hur är läget? Det är bra. Gott. Vad har varit det roligaste med det här jobbet? Att vi alla arbetar tillsammans på ett kreativt sätt. Man blir bättre kompisar efter detta. Ja, inte det. Mysigt. Jag såg på er sajt att ni hade matlagningstips. Är det du som skriver dem? Nej. Vem gör det då? Det är Sigge. Sigge sås, den är bäst. Vad är Sigge sås för någonting? Den är god i alla fall. God, ja. Alltså, om man tar upp sitt anteckningsblock, kan du ge några ingredienser eller är Sigge sås helt och hållet hemlig? Det är Sigge sås, han kan den bara. Vi släpper på Sigge sås där. Kristina, vad har du på hjärtat här när vi har detta goda gänget från Höllviken? Jag vet ju att jag läste i tidningen om er. Och där stod det så här, förra gången vi var nominerade, då vann vi. Så att jag tänkte först att det var samma blogg och så fröken hade fortsatt med ny klass. Men det är alltså samma klass som vi träffade för, hur länge sedan är det ni vann? 2 år sedan. Var det busiga barnen? Ja. Det är busiga barnen, jag tyckte väl, det kändes lite lurigt. Du kände igen dem eller? Ja, men det kändes de kändes stort. Lite busiga, ja, eller hur? Så. Man får hålla hatten. Jag snackar Gustav, var är Gustav någonstans? Han är hemma i Höllviken. Ja, hej Gustav, hoppas du har det bra i Höllviken. Ja, hur är det att jobba med liksom, digitalt berättande? Det känns väldigt kreativt att man får dela med sig med andra. Och det är väldigt kul. Mm. Har ni många läsare? Är det så att det är många som följer er blogg eller är det bara ni i klassen? Alltså det är typ runt hela världen eller jag vet inte vad. Ja.
hela världen. Ja. Får ni mycket kommentarer och mycket interaktion från era besökare? Ja, vi får nog många kommentarer. Jag är inte så mycket inne på den. Jag lägger mest in och arbetar med våra inlägg. Ja, ja, det är väl bra. Ni ser ut att ha förberett er för att vilja säga något. Är det så? Ja, vi hade... Nej, vänta. Ja, vi hade velat framföra tacktal. Ja. Vi skulle vilja tacka vår rektor för att vi fick åka hit. Ja. Vi vill tacka vår lärare för att hon har... hjälpt oss att skapa den här bloggen. Vi vill tacka alla som är inne och läser vår blogg och kommenterar och lyssnar. Är det du som ska säga näst? Nej, nej, jag vet inte. Kalle. Ja, vi vill ju tacka resten av vår klass, för de har ju, det är ju inte bara vi som har lagt upp. Vi vinkar till klassen, tycker jag, så här. Schysst, så att de ser oss. Så får ni säga hej till dem. Ja. Stort grattis! Fortsätt med det fantastiska arbetet. Jag blir sugen på den här Siggesås. Siggesås, känner du att du ska gå hem och laga mat till familjen? Jag ska rakt ner till Höllviken när jag kommer ner och försöka lägga rabarber för de hemliga ingredienserna. Ja, silvermedaljen här har en nominering och en motivering som lyder: för en traditionell blogg som är skönt insnöad i sin nördighet. Och på så sätt blir den en kunskapsbank för alla som vill bli en... stjärna i rymden. Astronomi.se. Helsingborg, Johannes Hedbergska, välkomna upp på scenen. Vi får nästan börja här, Ebba, med att gratulera till derbyvinsten igår mot Malmö FF. Tack. Vad betyder det jämfört med den här vinsten? Inte lika mycket. Såklart inte. Vad är det för kul ni gjort egentligen här på er sajt? Vi har byggt ett eget teleskop från grunden. Och vad kan man se genom det teleskopet? Osten. Det är månen som inte är gjord av ost. Som inte är gjord av ost. Har ni hittat någonting mystiskt i rymden än så länge? Nej. Nej, vi får återkomma lite senare. Kristina, varsågod. Alltså, jag som har tittat igenom era webbplats känner mig så här lagom sjukt nyfiken på hur svårt var det? Ganska svårt, men vi hade jättemycket hjälp. Så. Från vem då? Fröken eller från varandra? Eller? Ja, vi hade en handledare som själv har byggt teleskop innan, som hjälpte oss jättemycket. Är ni sådär så att ni ska bli stjärnkikare när ni blir stora, eller hur har ni tänkt er? Liksom? Ja, det vet man aldrig. Vi får se sen. Så ni har inte alla tänkt att läsa liksom fysik och jobba på Hubble eller så? Nej. Nej. Vad är ditt största bidrag till det här arbetet? Ja, jag har väl byggt en del. Du har byggt en del? Ja. Han är bra på att såga. Alltså, är det så att man har haft väldigt tydliga roller? Någon har bloggat, någon har fotograferat, någon har sågat, någon har fixat en spegel? Eller hur har det där liksom egentligen gått till? Hur ser det egentligen ut? Du har sågat, har jag förstått. Alltså, det har varit ganska uppdelat. Vi har gjort det mesta allihopa. Alltså, hjälpte oss. Ja. Det är ju ett otroligt schysst projektarbete, fast det heter inte så längre. Det är väl examensarbete ni har gjort, eller vad kan det heta? Projektarbete heter det fortfarande. Ja, jag tänkte att det var borta. Ja, är det någonting ni vill säga mer? Annars är vi... Ja. Dubbelpipit. Vi vill tacka våra handledare Nils Olof Karlin och Elinor Andersson. Och vår sponsor Kareb AB. Och så alla andra som har hjälpt oss på ett eller annat sätt. Och sen så heter vi Astronomy. Tack så mycket för det. Ja. Grattis. Ja, det är bra att ni korrigerar oss med vad ni heter. Stort grattis. Grattis! Okej, då har vi alltså guldet kvar. Och då har vi en liten motivering som lyder: för en webbplats som genom sin presentation och sitt innehåll höjer ribban för vad som är möjligt. Vinnarna är... Teamtime.nu, direkt ifrån Katedralskolan i Skara. Alltså, vi är inne på Teamtime.nu. Hej, grattis till vinsten. Tack. Hur är detta egentligen? Det är jättebra. Jag kan tänka mig det. Jo, vi var inne på en sajt och så har ni haft studieresa i Rom. Men fick inte igång klicket. Vad är det kanske meningen eller? Nej. Då gjorde du det helt enkelt fel. Jag gjorde det. Jag var helt oduglig. Vad hände när ni var i Rom? Va? Vad gjorde ni för någonting i Rom? Vi gjorde allt man gör i Rom, typ. Träffade påven och gick på... Ja, härligt. Kommer ni åka dit igen nu för prispengarna?
Va? Kommer ni åka tillbaka till Rom för de här 10 000 kronorna? Jag har inte varit där. Så det var ju kul, men vi ska ju till London också. Där spenderar vi en del. Det blir en del spenderbyxorna på i London. Vad säger du, Kristina? Jag som har följt ert arbete hela vägen, och så har jag tänkt bara när man läste om idén. En gång i veckan ska vi ha en talkshow på nätet. Då tänkte man, ja, det orkar ni i en vecka, kanske 2 veckor, kanske 3 veckor. Men ni har ju fasiken hållit ut. Hur gör ni för att orka? Det är så här, vi är 3 grupper, så det har varit lite varannan gång och så. Men det är mycket att vi är en klass som samarbetar och håller ihop. Stöttar varandra. Och en lärare som är väldigt stöttande. Så. Ja. Vad är det liksom roligaste? Vad har varit det roligaste temat ni har jobbat med? Ja, det är många ämnen som vi har jobbat med, så typ alla är roliga att jobba med. Jag är ju sjukt nöjd med den skärmdumpen som jag har lyckats få på er ansikt. Den är god du. Ja, den är så god liksom. För den veckan var det tema skräck. Hur var det liksom att jobba med det? Jo, men det var inte min grupp som jobbade, men det var jätteroligt att titta på. Vem är det på bilden? Det var en klasskompis, Elsa. Hej Elsa! Hej Elsa! Den är ju också, ni har ju verkligen jobbat med ett gediget innehåll, men den är ju inte heller strukturerad som vilken webbplats som helst. Hur har ni tänkt kring struktur och funktion på den här webbplatsen? När besökarna som Ola inte ens får igång filmerna, hur har ni liksom... Du vill säga något om det. Det bara hänger ut mig. Jag vet inte. Ja, men du sa ju det själv. Jag försökte, men jag lyckades. Ja, men du sa ju det. Så jag... Tina? Alltså, ibland har det ju varit så att det har varit dålig uppkoppling och då har det inte gått att kolla på filmerna och då får man bara reload. Liksom. Men det var alla våra lärare som kom med olika så här, teman och sen fick vi rösta och bestämma tillsammans i klassen. Liksom, så ni har haft ett liksom, kollektivt beslut där? Ja. En sak som jag måste bara skicka med från juryn då, eftersom jag har lämnat ut juryn så mycket förut. De var ju så där, hur stänger man av ljudet? Varför har ni ljud per automatik? Ja, det har du också undrat. Det har varit... Nej, ja, det... Klicka på skärmen så försvinner ljudet. Okej, då ska jag säga det till juryn nästa gång. Stort grattis! Vill ni säga något? Ja, vi vill bara tacka våra lärare, framförallt Ylva som har stöttat oss jättemycket detta och hjälpt oss. Och även vår klass då, som sitter hemma nu. Ja. Stort grattis! Tack så mycket. Bra jobbat!